Kan jag ta skänken och servisen från moster Ulla? Ta med en grävskopa också så kan du få med äppelträden på samma gång. Det där var inte roligt, Bosse. Säger du det? Vi måste få ut det på marknaden också. Jag har kollat in Finlandsbåtarna. Vi måste ju passa på att ha lite skoj innan. Innan? Ja, men innan det... Man vet ju aldrig. Rätt för det så ska man ju ta ner skylten. Jag har beställt en deluxe-hytt. Ska vi inte bo ihop? Yeah, det har blivit någon strul med bokningen, som vanligt. Tjena! Tjena! Kan vi inte få dela fyrbäddshytt med några andra som inte väger 400 kilo och har dubbelsidig lunginflammation, tack. Det var länge sedan. Känner du dem så gammalt? Nej, bara den ena. Och den andra? Ja, den andra har bara träffat som hastigast för ett antal år sedan. Det skulle kunna vara något för dig. Du är så lik en av mina gamla kavaljerer, Erland. Tjejer, kan ni gissa hur gammal jag är? Nej, jag kan inte. Ja, men försök lite. Va? 52. Vad sa du, 52? Menar du hundår då, eller? Allting kan gå i tur. Ärligt så tror jag faktiskt aldrig att jag älskade min fru lika mycket som jag älskade dig. Nu är du bara svartsjuk och det tänker jag skita i, för jag är trött på att ta hänsyn till dig och ditt patetiska liv och din taskiga självkänsla. Jag älskar dig, Bosse. Jaha, du älskar inte mig då?